är så söt när hon sover. Själv har jag inte fått mig en blund. Det är den bästa av gåvor, att kunna sova lugnt. Hon är så söt när hon vaknar, när hon sträcker ut sig som en kant. Och när hon säger att hon saknar det som hon drömt i natt. Men jag har börjat fundera, det här känns nästan alldeles för bra. Det kommer aldrig fungera, det är så det brukar vara. Det är så det brukar vara. Vi åt ett fyra rätters mål, ett sånt man gör en enda gång. Gjorde inte jag, inte som de säger, inte som de tror.